Hallå Karlstad! Vi är i Helsinki nu backstage, ska precis gå på scen. Och vi tänkte bara påminna er om att vi kommer hälsa på er den 22 december. Det är sista gigget inför jul, om man säger så. Och det är Raupier med, Pain med. Så att, ja, det kommer ju bli en galen afton. Turnéavslutning, vi har Peter har ju varit med och hjälpt oss på våran skiva. Tobbe som vi har här, han har ju varit med i Raupier tidigare. Mullet power. Ja, hur som helst, det kommer bli jävligt kul afton. Jag hoppas ni kommer allihopa som ser det här. Annars får ni fan inga julklappar. Har du det? Inga julklappar. Klappar.